Varje dag möter våra förare 1 miljon resenärer på väg till skola, jobb, familj och fritidsaktiviteter. Alltså jag älskar den sociala biten. Det är så kul att vara en del av så många människors vardag. Och varje dag får våra förare tusentals tack av sina resenärer. En brittisk studie visar att bussföraryrket är ett av de mest tackade yrkena av alla. Det värmer varje gång i hjärtat när man får liksom ett tack och bekräftelse på att man gör ett bra jobb. Ett tack betyder så mycket. Tack kära förare för att få mig hem efter att ha varit ute med mina tjejer. Jag vill tacka bussföraren som hjälpte min son och min fru att ta sig till mormor. Tack alla fina bussförare att ni tar min dotter till skola och hem varje dag. Tack busschauffören för att du kör mig till mina släktingar så jag kan besöka dem. Tack så mycket till busschauffören som hjälper mig att ta mig till golfranchen när jag ska träna. Tack snälla busschauffören för att du körde oss till innebandyträningen. Vi på Nobina, vi tackar alla våra förare för att ni får flytta samhället varje dag. Och du, tack din förare lite extra idag när vi firar bussförars dag.